vill du ha? Gasolin. Ingen bränsle kvar. Fyller på bensin på åkern. Jag lägger till det. Oh, ja. Där ringer en åkerbrännare. Öppna så att du slapp. Öppna så att jag slapp. Tack. Tack någon som varit så otroligt långt ifrån alla tänkbara förutsättningar att bli artist som just Fylgia Folkblom. Det vill säga er dotter, herr Folkblom. Nej, jag... Varför är du urkopplad? Gör du då? Mats vid ens telefon. Ja, vi ser långa igen. Fan. Hej Margareta. Mats sitter i möte. Ja. Ja. Nej, men jag kommer av innan. Fyra tider. Ska jag tänka mig. Ja. Ja. Crush. Mm. Nej, men det ska vi meddela. Tack. Hej då. Britt. Ursäkta, får vi be er komma tillbaka efter klockan 12? Vi stänker fram till klockan 12.
Den var lite kort. Ah. Nej. Nu är det nog jag då, ja. Ja, vi segrar den här kanske. Ja, jag spränger här. Oh, hej! Jajamensan. Ja, herrar. Ja, jag tar väl. Ja, absolut. Kommer i höst. Action-serie med Galenskaparna After Sig. Amazonen också. Ja, den och Amazonen bakom, perfekt. Ja. Det kallas för utställning, heter det inte. Kallas för installation. När jag tvättar min mans kläder med vanligt tvättmedel, då blir de visserligen rena och fina. Men det blir de ju med Tornado Ultra också. Och då kan jag ju lika gärna använda Tornado Ultra, eller hur? Tornado Ultra. Tvättmedel du kan använda precis lika gärna. Dessutom har jag frågat överallt efter det här vanliga tvättmedlet. Jag menar, vi är vanliga människor och vi vill inte vara krångliga på något sätt. Men sånt här vanligt tvättmedel finns ingenstans. Och då kan jag ju lika gärna använda Tornado Ultra, eller hur? Det går ju precis lika bra. Tornado Ultra. Tvättmedlet som går precis lika bra. Ja, det kan jag säga. Jag sa ju det, så jag svett mig över när jag satte mig där. Va? Ja. Det tar vi sen. Jag böjer mig fram. Ja, det är det värsta av. Nu kan jag nog klara mig och gå in i duschen. Mortyta, Mortyta! Om du har fått lus så måste du badas i balja och krus. Farluta, farluta, du heter så det. Att lusen har drängt ingen Mortyta, Mortyta, du är en filur. Det är drängen Snuta som du vill vara själv med, eller hur? Nej, fan. Farluta, farluta, det finns ingen ved att värma upp vattnet i badböljan med. Farluta, farluta,
jag har ett förslag. Gå ut och hugg ved och där in, tycker jag. Mortuta, mortuta, det gick upp ett ljus. Det är dränge, sluta förstå som en lus. Vad böljan var jag? Vad böljan. Oj. Så bra, pigan pruta, tag vatten och värm. Mortuta, klä av dig, jag hämtar en skärm. Ta luta, ta luta. Bildkant på den, ja. Vet du. Då blir vi den lite. Ja. Jag snurrar själv där. Ja. Vi ser. Ja. Mm-hmm. Förvrider sin egen axel. Den åker ut i bilden, vet du. Den. Ja, vet, den får bara förvrida sig, så ja. Så. Ja. Var hamnar jag då? Du får vara lite mer, ja. Är det rätt så, tror du? Ja, lite mer kanske. Den svänger ju så nu, så du åker ju... Ja, åker så. Ja, just det. Just det. Är det någon höjd på då? Ja, vad ont det skojar på. Det är bra att börja. Kommer att se fel ut i slutet. Ja. Okej. Okay. Ja. Nej, det var dålig höjd. Ja, ta om den. Ta verkligen om den. Ja. Men du sa ju själv att den var dålig. Ja, sen får ni bedöma. Ja. Den var dålig. Han kan vara lite lägre ibland. Ja. Då får man ju på barnvakten att den åker lite. Ja, ja, vi godkänner den. Ja. Jag orkar inte annars. Ja. Vi ska ha sådana krav. Den är bra. Ja, den är bra. Ja. Nu är du själv, du får gå lite till vänster då, för du ligger bildkanten. Så? Ja. Och så får du ha höga ben här som är utanför bilden. Höga ben? Ja. Tack. Ja. Gräsklipparen som klipper bäst själv! Kameran går och... Varsågod.
God dag. Jag heter Standard Hjelm och är en av medlemmarna i den sjusitsiga familjen Hjelm. Vi är en familj på 12 personer, 7 sittplatser, ett hus, 2 badrum, 4 mostrar, en hamster, 3 cyklar, en... Hej familjen! Hej Standard! Hej! Tack. God dag. Jag heter Standard Hjelm och... God dag. Jag heter Standard Hjelm och en av medlemmarna i den sjusitsiga familjen Hjelm. Vi är en familj på 12 personer, 7 sittplatser... ...skriva med blyers och svära kan hon också göra. Just nu så håller hon på och fyller tabasco. Jävlar. Det skete sig. Ja. Tack. God dag. Jag heter Standard och blondinen. God dag. Jag heter Standard. Här borta står min mamma, Rally igen. Hon är bara 43 år. Det är hon, tanten. Men hon är ju bra och pigg ändå. Jävlar. God dag. Jag heter Standard Hjelm och en av medlemmarna i den sjusitsiga familjen Hjelm. Vi är en familj på 12 personer, 7 sittplatser, ett hus, 2 badrum. Hej familjen. Hej Standard. Hej. Jag lider med dig. God dag. Jag heter Standard Hjelm och en av... Och då vi går in här. Det går jättebra. Så... Jag skrev det som kommentar. God dag. Jag heter Standard Hjelm och en av medlemmarna i den sjusitsiga... 13 år och har precis lärt sig att läsa. Hej, bryte. God dag. Jag heter Standard... Vi bryter direkt. Det händer något. Kom åt en knapp så att matbrännen gick iväg. God dag. Jag heter Standard Hjelm och 4 mostrar, en hamster, 3 cyklar, en prenumeration på ICA-kuriren, vardagar, post... Ja. God dag. Jag heter Standard Hjelm och en av medlemmarna i den... Just nu klipper hon ut idioter ur Veckorevyn. Imorgon ska jag åka till Finspång i Finspångsklubben och spela slumpboll och kasta varpa. Och nästa... God dag. Jag heter Standard Hjelm och en av medlemmarna i den sjusitsiga familjen Hjelm. Vi är en familj på 12 personer, 7 sittplatser, ett... Hej familjen! Hej Standard! Hej! God dag, en hamster. Vänta. Jag klasar att de kommer nu i början. God dag. Jag heter Standard Hjelm och en av medlemmarna i den sjusitsiga familjen Hjelm. Vi är en familj på 12 personer, 7 sittplatser. Jag tycker om cola och tennis och massa andra grejer. Och det är därför nu som jag spelar in den här filmen. Som man har som ett... Ah, jävul! Det är gott. Ja. God dag. 4 mostrar. Jävlar, jag blir störd. God dag. Jag heter Standard Hjelm och en av medlemmarna i den sjusitsiga familjen Hjelm. Vi är en familj på 12 personer, 7 sittplatser. Hej familjen! Hej Standard! Hej! God dag. 4 mostrar, 1 hamster, 3 cyklar. God dag. Jag heter Standard Hjelm och en av medlemmarna i den sjusitsiga familjen. Dessutom har han samma storlek på glasögonfodral som Nana Muscoli. Här inne, vi skiter ut. God dag. Jag heter Standard Hjelm och en av medlemmarna i den... Hon har precis lärt sig att läsa. Och vad hon tycker om, ja, det vet jag inte. Nej. Kommer han gå, varsågod Jan. God dag. Jag heter Standard Hjelm och en av medlemmarna i den sjusitsiga. Annars kommer han på kommun som efterkonstruktör. Det spelar ingen roll för han har aldrig hjälpt. God dag. 4 mostrar, en hamster, 3 cyklar, en parabolantenn... Nej, jag blir nog sjung i fel år. Så lätt att... God dag. Jag heter Standard Hjelm och en av medlemmarna i den sjusitsiga familjen Hjelm. Han är 40 år och tycker om kalops och tips extra. Ja, det var slut. Tack. Nej. God dag. Jag heter Standard. Det spelar ingen roll för han är aldrig det. Annat än... Vad fan? God dag. Jag heter Standard Hjelm och en av medlemmarna i den sjusitsiga familjen Hjelm. Vi är en familj på 12 personer, 7 sittplatser. Hej familjen! Hej Standard! Hej! Det är hela vägen nu.
Varsågod. Ska vi prata utanför bilden eller? Ja. Mm. Jag uppfattar. Tyst. Här inne i ett annat rum. Jag står med en kusin Glas här. Det där är kommunalarbetarrörelsen. Han är... Jaha. Nyklippt. Ja. Ja. Mm. Här inne... Han kan invitera en... Fäscha. Kalops och tips extra. Nej, nu vilar bra hon. En gång var en Leningrad. Här inne i ett annat rum. Jag står med en kusin Glas igen. Han är snart 40 och det är därför som jag gör den här lilla filmen som ett litet minne av min familj nu när jag flyttar iväg till stora livet och säger hej. Hej familjen! Hej Sandar! Hej! Oj, det var väldigt mycket kryss och grejer. Här inne i ett annat rum står min kusin Glas igen. Han är snart 40 år och tycker om kalops och tips extra. Jepa. Här inne i ett annat rum är som min kusin Glashjälm. Han heter 40 år. Ja, det kommer du, ja. Här i ett annat rum står min kusin Glashjälm. Han är snart 40 år och tycker om kalops och tips extra. Nej, det var lite tvekande. Här i ett annat rum står min kusin Glashjälm. Han är 40 snart. Här i ett annat rum står min kusin Glashjälm. Han är 40 år snart och tycker om... Hej familjen! Hej Standard! Hej! Tack! God dag! Jag heter Standard Hjälm och en av medlemmarna i den sjusitsiga familjen Hjälm. Min familj på 12 personer... Ja, då går vi in i hallen här igen. Oj, jävlar. Tack. Ja, det fick vi för... God dag! Jag heter Standard Hjälm och en av medlemmarna i den sjusitsiga familjen Hjälm. Vi är en familj på 12 personer, 7 sittplatser, ett hus. Hej då familjen! Hej Standard! Hej! God dag, en hamster, 3 cykl... Är det batterikör? God dag, vi är en familj på 12 personer. Jag är klar. God dag, jag heter Standard Hjälm och en av medlemmarna är den... Han har samma storlek på glasögon för att dra som Nathan och Stori. Nej, nu kommer jag med. Vad är detta? God dag, jag heter Standard Hjälm. Och jag är med mamma. Rally Hjälm. Nej, jag kommer med det. God dag. Jag heter Standard Hjälm och en av medlemmarna i den sjusitsiga familjen Hjälm. Min familj på 12 personer, 7 sittplatser, ett hus, 2 badrum, 4 mostrar, en hamster, 3 cyklar, en prenumeration på ICA-kuriren. Ah. Lastbilen, vi kör igen. God dag. Jag heter Standard Hjälm och en... Det står min morbror. Glas Hjälm. Nej jävlar, det var fel namn. Jag heter morbror. Ja. God dag. Jag heter Standard Hjälm och en av medlemmarna i den sjusitsiga familjen Lopps och tips extra. Han har varit i jävlar. Ja. God dag. Jag heter Standard Hjälm och en av medlemmarna i den sjusitsiga familjen Hjälm. Vi får göra öl av fågelfrö, simma under vattnet, ta tid på brottningsmatcher, skriva med blyers och simma under vattnet igen. Och tycker om bowling och nej jävlar, kom av mig. Fan. Kan du skola axeln lite? God dag. Jag heter Standard Hjälm och en av medlemmarna i den sjusitsiga familjen Hjälm. Min familj på 12 personer, 7 sittplatser. Hej familjen! Hej Standard! Hej! Alltså svåger och så ändrar han sig till snoren något, ja. God dag. Jag heter Standard. Ibland är det ryggen, ibland är det knät. Nej, jävlar. God dag. Jag heter... Här står min mamma, Roland Hjälm. Så jävla spenslig liten. God dag. Jag heter Standard Hjälm och en av medlemmarna i den sjusitsiga familjen Hjälm. Vi är en familj på och där möter vi våran inneboende Domino Hjälm som är 38 år och har sina rötter i kommunarbetarrörelsen. Jävlar. Ja. God dag. Jag heter Standard Hjälm och en av medlemmarna i den sjusitsiga familjen Hjälm. Min familj på 12 personer, 7 sittplatser. Hej familjen! Hej Standard! Hej!
God dag. Jag heter Standard Hjelm och en av medlemmarna i den sjusitsiga familjen Hjelm. För han tål inte lagad mat nämligen. Aj då. Nej. Nej, där. God dag. Jag heter Standard Hjelm och en av medlemmarna i den sjusitsiga familjen Hjelm. Vi är en familj på 12 personer, 7 sittplatser, 1 hus, 2 badrum, 4 mostrar, en hamster, 3 cyklar, en prenumeration på ICA-kuriren, post på vardagar och en parabolantenn. Jag tänkte att ni skulle få träffa min pappa först. Ferro Hjelm heter han och han står där. Han är 47 år och tycker om snus och prövar det enda mod som även en fege tål att utöva. Tålamodet.